då är vi på väg mot Miss. Är han häftig, älskling? Ja, men med en sån där trimar. Trimar? Ser du inte den? Nu är vi Monaco Monte Carlo på Port Hercules. Eller hur, älskling? Mm, är vi. Man måste ha munskydd. Ja, måste man. Sen 10 dagar tillbaka måste man ha munskydd överallt. Inomhus och utomhus. Ser du julgranen? Har vi kommit ner i hamnen i Port Hercules, eller Port Hercule. Ah, skitvackert. Lite mer normala båtar här. Och så fru Svan här fram. Ah, fint. Åh, det är så vackert här. Jag knarrade mer i tampan än hemma. Då var vi på julmarknad i Monaco. Med munskydd, så jag hoppas ni hör mig ändå. Det var ju trevligt, älskling. Absolut, det har mycket goda matställen. Oj, kolla. Har de gjort en liten hockeyring där de har simbassängen? Häftigt. Perfekt.